Ja, så här ser det ut idag i Estland. Men för bara 20 år sedan satt personalen i växelkontoren och räknade på kulramar när folket växlade sina pengar. I dagens Estland ser man knappt några sedlar. De flesta ester sköter det mesta online och det kan man till exempel göra samtidigt som man besöker en restaurang eller ett café som nästan alla erbjuder gratis internetuppkoppling. Alex Dietz har byggt upp den här restaurangens trådlösa nätverk. Alex anser att orsaken till den snabba datautvecklingen här i Estland är att man tvingats gå från kulramar direkt in i datavärlden. Here in Estonia, the basis for internet and for all communication was made from zero, a new modern one some 15 years ago. And I believe that that's the reason why it's much better and more reliable than in other countries in Europe. Det som stort ska bli ska börjas i tid. Ja, de här förskolebarnen som är 6 år gamla får lära sig att hantera en dator vid Rocca al Mare-skolan i Tallinn. Men deras lärare, Margit Mettig, är inte odelat positiv till att locka in barnen i datavärlden allt för tidigt. Lapsed rohkem mängiksid. Lapsed vanamad siiski paneksid sellele stopp peale, et see IT-maa ei pea algama eelkoolist. Ka algklassides ei pea hakkama. Küll neil on aega arvutit tundma õppida, küll on neil aega seal surfata netis. Mina joonistasin siia lehma, siis seal taga on talu ja minu talus on lehkana. Med i klassrummet på lektionen sitter också skolans IT-chef Rivo Raper. Han visar oss sitt elektroniska ID-kort. Med hjälp av det kan han sköta det mesta. Han ser kortet som en av orsakerna till att Estland är världsbäst på statlig service online. Igapäevaselt. Mina login oma panka sisse. Kuna meil on e-kool, kus on minu lapse kõik need hinded, kodused tööd, tulevased õppimised, siis sinna ma saan selle ID-kaardiga sisse. Och när den estniska regeringen samlas till regeringssammanträde kan vem som helst via sin dator i realtid följa regeringens olika frågor och beslut. Our philosophy is that we have to provide environment for citizens where they have time for to do their business and to hang out with the family, not to contact the state time all the time. So basically we are making new services that doesn't involve citizens so much anymore, but we will let them know beforehand when they have to use the service, when we need their input for the service. Ja, även försvarsalliansen NATO har fått upp ögonen för Estlands kundande när det gäller datateknik. Bakom de här murarna vid den här militäranläggningen i centrala Tallinn har NATO byggt upp ett center som ska försvara alliansen mot eventuella nätattacker. Ja, även i IT-landet Estland kan tydligen kommunikationerna klicka. Militärpolisen hade inte blivit informerad om att vi till och med hade fått tillstånd att filma inne på den här militäranläggningen. Oh, sorry, you cannot here. Because you cannot come to here. Please go away.